Allihopa här. Och idag så har vi familjegudstjänst här på Kristet Center i Örebro. Ja, just det. Folkets jubel, det bara kommer. Ja, det ska bli riktigt spännande. Det är mycket som ska hända idag. Många roliga och spännande saker. Så en ytterligare sak, det är att vi får fira hela gudstjänsten tillsammans, alla åldrar. Så bara det gör att det blir lite roligare också. Sen får vi, idag får vi lyssna till Johanna Karlsson som kommer att predika till oss. Och jag vet att vi har ett tema idag och det är sådd och skörd och det ska bli jättespännande. Men innan vi får göra det så ska vi ju självklart lovsjunga Herren. Så låt oss göra det tillsammans. Så har du lite spritt i benen får du gärna stå upp idag. Så tar vi bara och börjar med att lovsjunga Herren och så ber vi Hanna Gad med team att bara leda oss i det. Varmt välkomna. Kom igen, nu får ni röra på er lite. Här är en sång som man inte kan vara stilla på.
Ja, innan ni sätter er ner så hälsa varandra välkomna. Vänd om och bara visa en lite uppskattning till din granne både framför och bakom. Jag ska ge er lite pålysningar om vad vi har för program under kommande vecka. Ja, redan ikväll. Så du som tillhör församlingen möts vi här klockan 18 för församlingskväll med bön. Och sedan torsdag, då har vi bön klockan 9. Vi har bön klockan 19 och det är bön för Sverige och bön för Balkan. Och du hittar information om det här på vår hemsida och det här är Zoomböner och du kan bara klicka på den informationen som finns där så landar du in i mötena. Sen har vi ungdomssamling också, eller ungdomsmöte nu på lördag. Och då är du också välkommen, du som har åldern inne för det. Och det kommer att vara skapad för att skapa som ett tema och det kommer även att förekomma en tv-inspelning efteråt. Så du som är berörd av det, du vet att du behöver infinna dig där. Och sen nästa söndag, då har vi predikan igen och då möts vi här och lyssnar till Tommy Hagsten som delar Guds ord med oss. Sen har vi någonting som lite längre fram. Det kommer ju en påsk också. Och vi har en påskkonferens. Och den börjar på torsdagen och den håller på fredag, den är på lördagen och den är på söndagen. Och då är du mycket välkommen hit och då har vi en gästbesök här, gästtalare. Stefan Salmonsson kommer hit och talar under de här tillfällena. Så varmt välkommen, gör en liten markering i din kalender redan nu. Och är det så att du vill få med dig mera av det som har programmet för församlingen så kan du ta med dig ett månadsblad när du lämnar gudstjänsten idag. Efter gudstjänsten idag så är det mycket som kommer också kunna ske för dig som är lite yngre här utanför. Men det kommer också finnas fika gemenskap som vanligt. Det serveras korv idag. Så bara för att vi är klara här inne så är det inte klart. Utan vi kommer att fortsätta och ha fest inför Herren idag. Så vi vill bara uppmuntra dig och bara ta del av allt som bjuds. Nu ska vi göra någonting annat. Nu ska vi ta upp offer. Och det vill vi göra bara för att vi vill ge till Herren. Han har gett så mycket till oss. Så vi vill bara visa vår uppskattning. Vi vill ge utav ett glatt och villigt hjärta. Därför att det är så han har gett till oss. Och därför så vill vi ge på samma sätt till honom. Och du kan ge antingen via Swish. Du ser information på skärmarna. Eller så stoppar du kontanter i hinkarna som kommer att skickas förbi. Men vi fortsätter så självklart familjegudstjänsten och alldeles strax så kommer vi bara fortsätta med lovsången också. Nu ska vi sjunga hjärtats lovsång och det är Rosita och Emily kommer sjunga lite solo på det i början så är vi med lite senare på låten. Får ni alla stå upp senare om ni vill vara med och sjunga. Jag vill tillbaka till hjärtat då.
Vi ska få be tillsammans. Och hittar du ditt hjärta någonstans så kan du lägga din hand på ditt hjärta. Om du är ett barn här så hittar du ditt hjärta, det slår där inne. Och även om det är där vi känner som slår en muskel så kan vi be för vårt hjärta. Vi kan be för våran insida, för våra tankar och känslor. Att vårt hjärta ska få vara öppet för Gud den här dagen. Så vi blundar och så ber vi för vårt eget hjärta. Jesus, jag tackar dig att du är här. Tackar dig att när vi samlas i ditt namn, då är du mitt ibland oss. Då har du lovat i ditt ord. Och nu vill vi att våra hjärtan ska vara öppna för dig. Vi vill att du ska kunna tala in i våra hjärtan. Att du ska kunna prata med oss idag om det som är viktigt för dig. Och som också borde vara viktigt för oss. Och jag ber att våra hjärtan ska få vara mjuka. Du vet att hjärtat ibland blir hårt och kallt och avstängt. Men tack att du kan komma idag och väcka det hjärta som har stelnat till. Och du kan komma och ge liv till det hjärta som har torkat. Och du kan komma med läkedom till det hjärta som är brustet och gråter. Och jag tackar dig att vi får be för våra egna liv idag. Kom Jesus, kom och prata med mig. Kom och tala till mig. Kom och berör mitt hjärta den här dagen. Vi öppnar det för dig i Jesu namn. Amen. Amen. Underbart att få vara här på familjegudstjänst. Du, varsågod och sitta ner. Tack så jättemycket. Lovsång. Och jag ska be mötesvärdarna bära fram ett dignande bord. Jag tar min lilla korg med mig här så får de starka bära fram. Ser ni vad det är? Fullt av... Tror ni de klarar det här? Får vi höra ett litet så här genom publiken? Se om någonting ramlar eller om de klarar hela vägen. Ja, det gick. Vad ni är starka och duktiga. Bra jobbat. Vilka mötesvärdar. Eller hur? Alltså, det är väl ingen som har missat vad det är för tema här idag? Eller? Var det några som kom in lite sent när skylten var borta? Ska vi lägga upp temat då, så får vi se. Och så läser vi tillsammans på tre. Ska vi se om 1, 2, 3. Sådd och skörd. Det passar ganska bra med det här bordet som är dukat idag, va? Sådd och skörd. Här har vi lite saker och så har jag min trädgårdsspade. Den kan få stå där. Så vet jag inte, vad tycker du passar till sådd och skörd? Jag tänkte lite själv hemma. Potatis, det känns ju som en sak som passar till sådd och skörd, eller hur? Där har vi potatis och sen så är det lite frukt. Morötter finns det där också. Men sen blommor, det tycker jag passar till sådd och skörd. Tulpaner fick det bli idag. Små växthus finns det här och sen såna här små odlingslådor. Kommer du på tänka på något annat som passar till sådd och skörd om du tänker efter? Så kan du berätta det för din granne precis nu. Någonting som du tycker passar till sådd och skörd eller som du kommer att tänka på. Du får 30 sekunder på dig att berätta någonting. Okej. Jag gissar att ni kom på massa saker. Och jag gissar att ni som är här inne är ganska bra på sådd och skörd. Och kanske har du redan börjat odla. Är det någon som vill räcka upp handen som har börjat odla i såna här små gröna eller svarta eller bruna såna här hemma? Några vinkar. Och några barn också som har börjat odla. Kanske lagt lite plast på ställt i fönstren. Så att man får en liten försådd som man kan plantera ut sen. Ja, kanske är ni några som gör som jag som mest vill ha snittblommor. För de vanliga blommorna i växter hemma, de dör så väldigt lätt tycker jag. Och de här, de är ju liksom mer meningen att de ska dö efter ett tag. Så de passar mig väldigt bra, för då står de en vecka eller 10 dagar och sen ska de ändå slängas liksom. Så sådana tycker jag om att ha, för de andra står sig inte så bra. Men däremot är jag inte jätteduktig på att plantera, men jag hoppas att vi ska lösa det under den här gudstjänsten tillsammans. Vi får väl se. Vi ska i för sig inte i huvudsak fokusera på just de där sakerna man planterar i jorden eller frukten man skördar från ett träd. Utan vi ska faktiskt fokusera idag på det där som vi bad för först av allt, vårat hjärta. Och vi ska fundera på vilken frukt eller vilken doft som kommer ur våra liv. Jag ska lukta på de här, ska se om de luktar någonting. Ja, det var lite snålt. Lidl-tulpanerna. Ja, inte så extremt väldoftande. Det blir nog bättre i trädgårdarna sen. Jag brukar ofta tänka så här. Johanna, hur luktar ditt liv?
Då tror ni kanske att jag går runt så här och sniffar i min armhåla, men det gör jag oftast inte. Utan jag brukar duscha och sköta den saken. Men jag brukar tänka så här, hur doftar mitt liv när jag är bland människor? Hur pratar jag? Vad har jag för attityder? Om jag kommer in i ett rum, i ett personalrum eller klassrum eller till mina kompisar eller hem till några vänner, vad får de för känsla när jag kommer? Hur doftar mitt liv egentligen? När jag kommer hem från jobbet och kliver in genom dörren och min man och mina barn är hemma, vad sprider jag för en doft då? Vad är det för en frukt och en växt och en väldoft i mitt liv? Är jag ens medveten om det? Märker jag det eller märker jag inte alls? Man kanske, nu ska vi prata om en lite privat sak. Ni kanske har träffat någon gång som luktar svett och inte vet om att den luktar, eller hur? Och så undrar man så här, hur ska jag hjälpa den här personen? Ska jag säga lite fint så här att du kanske behöver liksom byta tröja eller duscha eller ta lite deo? Det är inte alltid säkert att man vet vad man luktar. Och då har jag försökt att tänka och be Gud, hjälp mig så att jag vet och förstår vad mitt liv luktar. Vad mitt liv har för en doft. Hur mitt liv är när jag är med andra. Och lite grann så är det det som vi ska prata om idag. Och vi ska börja med att läsa ett bibelord tillsammans. Där Jesus... Där kom det. Där vi får förstå att det spelar roll och det finns någonting som vi kan påverka när det gäller den där doften som kommer ur våra liv. Och då står det så här i ordspråksboken. Mer än allt, alltså mer än allt som du kan komma och tänka på nu, som ska bevaras, så ska du bevara ditt hjärta. För därifrån, från hjärtat, utgår ditt liv. Och då skulle jag vilja säga idag att från ditt hjärta, från din insida, kommer ditt liv att växa fram. Den du är, det som går bra för dig, det du lyckas med, din personlighet, dina egenskaper. Det kommer liksom vara insidan i dig som är jordmånen, myllan, den platsen där ditt liv ska växa fram. Det kommer inte vara saker som andra människor gör eller som händer runt omkring som avgör hur ditt liv blir. Utan det kommer vara din insida som avgör. Och Gud, han vill liksom verkligen betona det här för oss i Bibeln och säga att det finns en sak du kan påverka. Det finns en sak du kan ta hand om. Och det är hur ditt hjärta är. Alltså hur jorden är. Hur förutsättningen är på din insida för att ditt liv ska bära frukt och börja lukta gott och få den här frukten och väldoften. Jesus, han är också inne på det där med att vårt hjärta är som jord. Det är ju lite konstigt, men det är en ganska bra liknelse att hjärtat är som jord. Och han berättar en berättelse som är så här. En såningsman gick ut för att så. Och när han sådde föll en del vid vägen. Och fåglarna kom åt upp det. En del föll på stenig mark där det inte hade mycket mylla eller jord. Det kom snabbt upp eftersom det inte hade djup jord. Men när solen steg och svedde, då saknade det rot och vissnade bort. En del frön föll bland tistlar och tistlarna sköt upp och kvävde det så att det inte gav någon skörd. Men en del frön, de föll i god jord och de sköt upp och det blev växt och de gav skörd 30-falt, 60-falt och 100-falt. Det här berättar Jesus för att vi ska förstå att det spelar roll med våra hjärtan. Att Gud kan vilja oss så väl. Han kan vilja ge alla sina frön till dig och mig. Han är som en riktig såningsman som kastar ut av sitt goda och sår och planterar in i ditt liv av de goda fröna som han har. Men våra hjärtan kan vara så olika så det är inte säkert att det blir så bra som han hade tänkt. Och då tänker jag lite sådär, det där känns ju lite snopet Gud. Att om du sår och planterar goda och underbara frön, har ni sett att jag har fröpåsar här? Här har vi lite kål. Det tycker jag är gott att äta. Är det någon som gillar kål här inne? Och det var väldigt många vuxenhänder. Okej då. Ja, det var det. Och sen så har jag några fina orangea blommor här. De är ju fina, de äter vi inte, men vi kan plantera dem. Och här var också blommor.
Han kan ju ha massa sådana här underbara frön som han vill plantera in i ditt liv. Men det verkar ju finnas en sak som du och jag påverkar. Och det är ju hur det ska vara med vårt hjärta. Vad sa han för något? Lite hamnade på vägen. Ja, på vägen kan ju inte växa någonting. Har du försökt att lägga ett frö på vägen någon gång? Nej, ingen av oss skulle ju göra det. För vi vet att det blir inget bra, eller hur? Lägger vi ett frö på asfalten, på vägen. Det kommer ju inte hända någonting med det här fröet. Förutom att det blir sönderkört och försvinner. Och då säger Jesus att det är den där striden om vårat liv. Att det faktiskt finns en fiende som vill stjäla allt det goda som Gud ger oss. Som vill stjäla de där små fröna som Gud vill ge av goda saker. Och vi behöver faktiskt vaka över vårt hjärta. Vi behöver strida för att fröet ska bli i jorden och att det goda ska få bli kvar i våra liv. Sen stod de stenar, att frön kunde vara bland stenar. Är det någon som har provat att plantera ett frö på en sten då? Nej, ni är ju för smarta för det här inne, eller hur? Det är ingen här som skulle plantera ett riktigt frö på en sten, för det skulle aldrig växa. Men i våra hjärtan så finns det sten ibland. Och då säger Jesus att det där är när vi kanske blir pressade, förföljda eller lider. Att vi har det väldigt jobbigt. Och så litar vi inte på Gud längre. Utan vi börjar gå vår egen väg och vi klarar oss själva. Och då kan inte hans goda växa till i vårat liv. Vi måste lita på honom. Det stod också om tistlar. Är det någon som har rensat ogräs någon gång? Är det någon som har bränt sig på en brännässla någon gång? Det är inte skönt, eller hur? När man ska in och rensa i buskarna och så är det brännässlor och tistlar där inne och det bränner så på händerna. Och då så säger Jesus att de där sakerna, det är bekymmer och oro. Som liksom kväver och trycker ner den där växten som Gud vill ge. Och jag vet att jag kan bekymra mig ibland. Och jag kan bli orolig ibland. Och då säger Gud att det goda inte kan växa till i vårat liv. Och de här sakerna, väg och sten och ogräset, det verkar vi ha lite ansvar för själva. Gud, han vill ge de här fröna, de goda kolfröna. Och han vill plantera något gott i ditt liv. Men du och jag, vi verkar ha ansvar för att jordmånen ska vara bra. Att det ska vara en bra jord där vi ska plantera. Och det här ska vi fortsätta prata lite grann om. Och vi ska försöka förstå lite vad det där är för någonting. Ska vi se. Blimpade min bild bort där. Vad den där jordmånen betyder och vi ska få lite hjälp tror jag är på väg. Jag tror det är hjälp på väg i alla fall. Som ska försöka förklara det där med jord. Nu. Ska vi ge en applåd? Det här såg ju roligt ut. Så. Ja, men. Välkomna till Anna-Karins plantskola. Grattis kan jag bara säga. Woo! Oj, vad kul. Ja. En plantskola, det tycker jag låter väldigt trevligt och passande idag, eller hur? Absolut, och det är därför jag tänker att de har verkligen gjort en vinstlott idag som, ja, du vet, råkar vara på plats. Ja. Jag såg ju annonsen där om sådd och skörd. Åh, precis. Finns ju inget som är roligare. Nej, så jag packade min kärra här och så gav jag mig tidigt i morse. Ja. Så att jag skulle vara på plats, tänkte jag. Har du gått med den där från Lundby? Absolut, ja, alla dagar i veckan. Ja. Ja, då fick du starta tidigt i alla fall. Amen. Men du, jättegärna, visst vill vi ha en plantskola? Ja, det tycker jag låter så mysigt. Vad ska vi plantera idag då? Ja, vad ska vi plantera? Det finns ju mycket man kan plantera. Mm. Spenat, nej, det var ingen som ville. Nej, vi ska se tomater. Oh. Ja, du har ju kolla där. Här. Jag har en skål med tomater. Ja. Alltså, vem? Jag älskar tomater. Ja, eller hur? Gillar ni tomater? Ja. Och de här var ju fina. Det var de här färgglada som man blir så glad av att hitta i affären. Eller när hur? Det är så här. Det är som godis. Ja. Fantastiskt. Oj, Anna-Karin.
Vad krävs egentligen för att odla en tomat då? Vad ska man göra? Ja, du vet, det är mycket kan jag säga. Ja. Det är mycket. Då får man starta tidigt. Tomater, de odlar man väldigt, väldigt varsamt, Johanna. Mm-hmm. Ja, man behöver vattna naturligtvis. Regelbundet. Det ska varken vara för blött eller för torrt. Ja, ibland får man fixa med det flera gånger om dagen. Mm-hmm. Sen ska de ju ha näring. Ah. Och planterar man i såna här små krukor som man har inne, mm, då går det åt mer näring än om du sätter ute på trädgårdslandet. Mm-hmm. För där finns det ju lite näring liksom av sig själv. Sådär. Mm. Ja, sen ska man skaka dem lite ibland. Det ökar pollineringen och då blir det mer tomater. Ja, det är fantastiskt. Och sen solen. Mm. Ja, den kan jag tyvärr inte tända själv, men den brukar alltid dyka upp lite nu och då. Och den gör tomaterna så där söta och goda. Mm. Det är skillnad mot ICAs kan jag säga. Ja, solvarma tomater. Men du, ska vi sätta igång? Hur ska vi göra då? Ja, absolut. Jag har ju någon liten sån här. Grej, du har en liten där. Jag hade ju lite jord här. Ja. Och här har vi till och med tomatfrön. Och jag tog med min trädgårdsspade så jag kanske ska lyckas. Ja, det är ju jättefint ska du se. Ska jag ta lite jord här i min lilla... Ja, men gör det. Ska jag försöka inte jorda ner här inne i kyrkan nu. Jag håller mig här över påsen ska vi se om jag får lite jord. Det är alltid någon som har städning imorgon, du vet. Så det löser sig. Är det din grupp som ska städa? Nej, men min man hörde jag. Okej. Ja. Ja, men jag försöker ändå hålla mig i påsen. Så. Absolut. Och så har är det där lagom, eller? Ja, det kan man börja med. Ja. Kan jag få låna din spade, du vet? För min proffs använder jag inte så gärna så här. Lite. Nej, inte på såna här. Okej, oj, du, det var väldigt små frön. Har jag med högtidiga tillfällen? Om jag ställer den där och så häller jag ut något litet frö här. Ja. Oj, nu fick jag jättemånga. Så. Ja, det är inte så bra. Nej, då men blir det lite trångbott. Ja, men nu gör jag så här. Och nu ska jag ner med dem i jorden så här då, eller? Ja, helst inte i botten, för då får de det jobbigt. Okej, jag skakar lite så det vart lite... Bara lite så där på kanten. Nu då? Ja, det där kan bli jättefint, ska du se. Och så lite, nu täckte jag över den lite grann. Ja. Och så lite vatten, du vet. Ja, jag kan ta den här lilla kanske. Du har den egen, ser man på. Hade du några frön kvar till mig? Ja, den la jag på sen. Tack ska du ha. Då ska vi se... Där kom det en liten rackare. Där kom det lite vatten också. Så där, ja. Titta vad fint. Men, det blir ju strålande. Ja, det här blir ju bra, tror jag. Tror ni... Men Anna-Karin, jag får ju inga tomater. När ska jag kunna äta de här tomaterna? Ja, jag kan ju säga att du kan ju inte fika på dem idag i kafeterian. Det blir svårt. Nej, typiskt. Men om vi börjar från början, Johanna. Mm. Allting börjar ju med ett frö. Ja. Och fröet, det har vi. Och där finns det förutsättningar för att det ska växa så här och bli en planta. Mm. Det är precis som med oss och Gud. Han ger oss förutsättningar att bli det där som han hade tänkt. Mm. Att lyckas med det där som var planen. Just det. Men jorden, den måste vi sköta. Ah, men det var ju de bibelorden vi läste om, eller hur? I ordspråksboken och det där som Jesus sa. Att vi måste sköta om vårt hjärta. Absolut. Mm. Och i den här jorden, där måste det finnas näring. Okay, och mineraler. Och håll i dig nu. Förmultnat organiskt material. Vad ska vi säga där tillsammans? Förmultnat organiskt material. Okej då. Ja, det var tre saker. Till vardags brukar jag säga döda växter, men inte här. Nej, här tar vi de fina orden. Ja, absolut. Ja. Och så fukt. Förstås. Ja, det var vattnet. Och inte för mycket och inte för lite. Och då blir den här jorden liksom som en bädd, som en liten säng. Mm. Där plantan trivs jättebra och det blir så där varmt och gott. Och den känner sig, oh, här vill jag växa. Ja, ja. Det lät ju trevligt. Men hörni, det låter ju som att det skulle kunna bli någonting av min lilla plantering här till slut ändå. Fundera på det där som Anna-Karin säger med hur vi ska ta hand om jorden. Vad sa hon nu då? Näring sa hon va? Det var det första svåra ordet eftersom hon ville använda svåra ord idag. Näring. Vad kan vara näring i vårat liv då? Jag tänkte att det kanske är Guds närvaro. Att vi behöver vara med Gud för att ta hand om vårat hjärta. Vi behöver bönen och lovsången och gudstjänsten. Och vi behöver hans närvaro för att vårat hjärta ska må bra. Vad var det mer för någonting? Näring? Mineraler, eller hur? Mineraler, det tänker jag är som salt och nyttiga saker. Kanske mat för oss.
Vad kan vara som salt och nyttigheter och mat om inte det här, eller hur? Guds ord. Bibeln är som mat för oss. Bibeln är som salt för oss. Och vi behöver Bibeln för att vårt hjärta ska bli en bra jordmån. Så Guds närvaro, Guds ord. Och sen var det där långa, konstiga, förmultnat organiskt material. Var det så hon sa, eller? Ja, jag tänker att det handlar kanske om att jag måste bli lite mindre och han måste bli större. Att jag får vara lite som den där komposten. Jag krymper ihop lite och han får ta större plats i mitt liv. Och jag får bli mer lik Jesus. Det kommer göra någonting bra med mitt hjärta. Näring, mineraler och det där tredje. Alltså Guds närvaro, Bibeln och att jag får bli mindre och han får bli större. Då tror jag att vi får ett bra material i vårat hjärtas jordmån. Ja, det finns lite bra saker att lära sig. Men vad gör du nu för någonting, Anna-Karin? Jo, du förstår att man måste liksom vakta dem lite och skydda dem lite. Jag ska visa det här. Jag har en liten planta som är på gång här. Oj. Om du ser vad liten den är och sådär, går lätt sönder. Ja. Ja, då brukar jag sätta över lite plast så här som skyddar den. Och sen så, ja du vet, man får titta till dem flera gånger om dagen. Ibland går jag upp på natten och kikar så de har det bra. Och sen om de är ute sen när man kommer dit, då måste man ju se så det inte regnar hårt här. Ja, och just det. Så där. Det är lite fix kan jag säga, det här med att odla. Men är inte det där lite som med våra liv också? När någonting bra är på väg att börja hända, precis så där i början så är det också lite skört och lite ömtåligt. Det är lite lätt att det går sönder och det där som Gud vill göra i oss, det är som att det är så mycket som vill där och nypa och ta bort den där lilla skörden som Gud är på väg att ge i våra liv. Vi kanske också måste vara lite försiktiga med det som Gud håller på att göra i våra liv. Kanske skydda och beskydda det faktiskt, precis som den där växten. Alltså Anna-Karin, kan du allt om att odla eller? Ja, det skulle man faktiskt kunna säga tycker jag. Ja, eller hur? Jag tycker det. Jag tycker det verkar som det. Hur är det med dig då? Nej, kan du allt? Nej, jag har ju precis bekänt här innan att jag helst har snittblommor och typ aldrig har odlat någonting annat än smörgåskrasse. Oj då. Att, nej, jag är inte så jättebra på det. Finns ett jobb att göra. Ja. Men du, de här då? Undrar om det finns några gröna fingrar här, annars kan de ju få låna mina. Eller hur? Eller hur? Ska vi testa dem? Jag gillar ju att testa människor. Ja, absolut. Ja, men då är vi lite laddade på tävling, jag och Anna-Karin. Mycket, mycket. Absolut. Är det några som vill visa prov på lite odlarkunskaper och trädgårdskunskap här? Man kan behöva en vuxen i sitt lag, tänker jag, va? Ja, det är ju jättebra. Man kan ju alltid hoppas att den vuxna inte ligger på samma nivå som dig, utan lite bättre. Mer. Ja. Mm. Om du väljer vuxna så väljer jag barn. Ja, jag väljer vuxna. Då ska vi se här vad vi har vuxna. För jag vill ha Marie vuxen, tycker jag. Marie, hon gills som vuxen. Marie Signe. Vuxen. Och sen så kan vi se, vi kan ta Christian. Jag spanar här över. Ja, jag letar förtvivlat. Jag tycker inte de ser så odlingskunniga ut. Men ska vi se Anna? Ser de inte ut Anna att vara? Anna skulle kunna vara. Michelle, jag har i alla fall hört att hon odlar ibland. Ja, kom Michelle. Sen ska vi se. Ja, det här går ju ofta i arv. Så jag tycker väl ändå att Hanna kan få göra en insats idag. Har vi Hanna här? Eller har hon fastnat i kafeterian? Där har vi henne, titta. Bra där. Och sen så tror jag Elisabeth har viftat frenetiskt. Hon har ju värsta växthuset. Oj, oj, oj. Ja, hur kunde jag missa? Props. Välkommen man Elisabeth. Man ser inte granarna för skogen. Då ska vi se. Vilket järngäng. Ja, men det här blir ju bra. Deborah, vill du gå bort till Anna och vara i lag med henne? Och Christian, vill du vara med Marie i lag där? Och Signe, vill du vara med Hanna? Och Michelle, vill du vara med Elisabeth? Känner du att du känner henne? Ja, eller hur? Det går ju bra. Okej, det ska ju gå till så här då. Du och jag, vi har ju gjort en klurig frågesport. Ja. Varsågod. Och de två första frågorna, de får bara barn svara på. Och de vuxna får
hålla sig, för de vet säkert svaret. Och sen kommer det massa kluriga frågor där man får samarbeta och hjälpas åt. Men de två första frågorna är bara barnfrågor. Och vi ska se vad ni kan om att odla helt enkelt. Och frågorna kommer komma på skärmarna så ni får vrida er lite. Så får ni några sekunders betänketid. Och sen så ska ni rita på eran tavla. Jag måste hämta en penna här nere som jag glömde bara, så jag kan hålla koll på poängen. För det är ju pris som står på spel. Jag gillar det här med att ställa frågor, tycker jag är kul. Ja, men då kan du få ställa frågorna. Ja. Då tar vi den första, och det är en barnfråga alltså. Varsågoda. Absolut, då kommer ni ihåg den nu vuxna, bara barnen får svara. Mm. Hur växer en morot? Det första alternativet är ovan jord. Kryss under jord med blastenbladen ovan jord, eller ovan jord med en och en med rötter under jorden. Då får barnen gissa. Vilken tror ni? Hur växer en morot? Får ni skriva ett kryss eller två på er tavla? Och ni i publiken får gissa, men inte ropa ut några svar. Här har ni att sudda tavlan med sen om ni behöver. Ett kryss eller två, så. Då ber vi er hålla upp era svar. Hur tror ni att moroten växer? Vi har lite blandat här. Mm. Kryss, två, kryss och kryss. Och det rätta svaret? Det är ju kryss. Det är kryss. Under jorden med blasten ovanpå. Just det. Bra jobbat. Ett poäng. Nu kom nästa fråga. Vilket fruktträd blommar här? Då är det barnen som ska gissa på blommorna. Är det ett äppelträd, ett plommonträd eller ett körsbärsträd som blommar här? Får barnen försöka gissa. Kan man ha sett den där blomman och kan man gissa vad det är för någonting? Kan ni skriva ett kryss eller två på era... Och ni varsågoda att visa upp det för oss. Vi har ett, två, kryss, två. Och Anna-Karin, vad var det för en blomma? Det rätta svaret är äppelträd. En etta. Mm. Okej, då har Anna och Deborah två poäng där borta. Vi tar nästa fråga och nu får de vuxna vara med. Nu får du läsa på latin, Anna-Karin. Alla dagar i veckan. Nu ska vi se. Vad heter tomat på latin? Solarium. Tomato persicum eller solanum tomaticum eller solanum lycopersicum. Vackert. Jaha. Vackert. Ska vi se om de vuxna kan lite latin här inne. Och ni varsågoda att visa upp era gissningar. Vi har tvåa, tvåa, tvåa och ett kryss. Oh. Och då... rätt svar är två. Solanum lycopersicum. Vi raskar på här. Mm. Vilken typ av växt är tomatplantan? Ett, en potatisväxt. Kryss, blomväxter. Två, korsblommig. Alltså kolväxter. Ska vi se om de har gissat och om publiken har gissat klart. Vad kan det vara? Då får ni visa upp era whiteboards. Får ni välja? Det blev ettor hela vägen. Var det en potatisväxt? Det är en potatisväxt. Det är en potatisväxt. Tror du det är det? Oj. Vi kör på nästa fråga. Vad heter detta på bilden? Odlingslåda, drivbänk eller odlingsbänk? En låda med lite fönster på ser ut som. Där skulle man ligga under en sommardag. Då ber vi er visa era svar, ska vi se. Det är kryss, kryss, kryss här borta och ja. Anna och Deborah har... Ja, underbart. Det var kryss. Helt rätt. Ja. En drivbänk är det. Då kommer nästa. Kommer nästa. Vad är en bra temperatur i ett växthus på dagen? 15-20 grader, runt 25 grader eller runt 30 grader?
Jag har ju hört här att några har växthus hemma. Får vi se om det här går bra. Mm. Då ber vi er visa upp era svar. Det är kryss, kryss, kryss och... Oj, hon tänker. Åh, oh, hon tänker. Växthusägaren tänker. Ja. Vad har hon för... De säger ett. Ja, jag anser att rätt svar är kryss. Okay. Runt 25 grader. Vi tar nästa fråga. Vad är detta för planta? Är det ärtor, solrosor eller gurka? Det gäller att känna igen de där små bladen. Då ber vi er visa upp era svar. Vad är det för en planta som håller på att ta fart där? Alla gissar gurka, Anna-Karin. Ja, det är helt rätt. Det är duktiga helt rätt. De är. Det är ju fantastiskt. Vi nu går då. På nästa då. Ja. Hur mycket skörd ger en sätt potatis? 1,5 till 1 kilo? 1 till 2 kilo? Eller cirka 2,5 kilo? Nu börjar de prata om sorter. Ja, nu börjar de prata. Nu är de för, ja. De är duktigare, ja, än vad vi är. Ja, eller hur? Jag, ja, tänker mer så här, potatis som potatis. Ja, ja, så länge det inte är potatismos. Nej, ja. Det blir svårt att få någon skörd på den. Mm. Det beror på jorden, men den har vi ju gått igenom här, hur jorden är. Då ber vi er visa upp era svar. Vad gissar ni på? Här var det lite mer blandat. Vi har kryss, 2, 1 och kryss. Okej. Och vi säger att rätt svar är 1,5 till 1 kilo. Mycket bra gissat av ett lag. Ja. Och det här tror jag är sista frågan. Det här är sista frågan och de har kämpat väl. Så här står det då. Vilka tre saker behövdes för en bra jord enligt dagens predikan? Näring, mineraler och organiskt förmultnat material. Eller sand, vatten och ett frö. Kompost, salt och vatten var alternativen. Det här borde ni ju komma ihåg lätt som en plätt nu då. Det gör de ju. Det gör de. De är ju så duktiga här. Ja. Ska ni visa upp era svar? 1, 1, 1, 1. Ja, titta. Ja, fantastiskt. Det var ju så bra. Och då är det så. Jag har hållit koll på poängen och vi har 2 vinnande lag. Men vi har också faktiskt priser till 2 lag, så det går ju bra. Man får vara odlingsproffs här. Ah. Och det är lag Anna och lag Marie som tar hem segern. Så här får ni, Christian, du får åka hem och odla. Och här får ni, Deborah får också odla och Anna får också odla. Varsågoda. Ja, ta med den ner till din plats. Och bra jobbat. Här får du och här får du. Ni kunde ju så mycket så ni får lite pris också. Nu får ni en stor applåd och så får ni gå ner och sätta er. Tack så mycket. Vilka fantastiska odlingskunskaper, Anna-Karin. Jag är imponerad. Ja, det är så jag imponerad. Också. Och jag kan väl tipsa dig om Johanna att umgås lite med dem där. Ja. Ja. Jag ska försöka. Jag har ju förutsättningar med några av dem i alla fall. Ja, så absolut. Det båda gott. Jag ska lära mig att odla. Jag tror att min svärmor sliter sitt hår för att få mig att lyckas. Men det är blir bra det. Tack, Anna-Karin. Ja. Plantskola alltså. Absolut. Ska vi ge Anna-Karin en stor applåd? Tack för att du var här. Ja. Rulla försiktigt hem till Lumby nu så kanske du är hemma lagom när tjejerna kommer efteråt sen. Så. Sådd och skörd pratar vi om. Och vi pratade om att vi behöver ta hand om vårt hjärta. Ska vi klara av att repetera? Vad sa jag nu att vi behövde göra för att ta hand om hjärtat? Det där som var näring och mineraler och organiskt förmultnat material. Är det någon som kommer ihåg vad jag stod och babblade om lite innan här? Vad kunde vi säga var näring för vårt hjärta? Någon som minns? Vad var näring för vårt hjärta? Emelie, kommer du ihåg?
Guds närvaro, vi behöver Guds närvaro. Vad var mineraler då? Salt och mat för vårat hjärta. Är det någon som kommer ihåg, Hanna? Guds ord, absolut. Vi behöver Guds ord. Och vad var det där med förmultnat organiskt material då? Vad behövde hända i våra liv? Det var ju den klurigaste. Vi behövde bli mindre. Och vem skulle bli större? Nu är det några som kommer ihåg. Signe. Gud får bli större. Jesus får bli större i våra liv. Hörrni, om det vore så väl då att man bara behövde ta hand om jorden och allt var frid och fröjd. Men så är det ju inte. Vi var ju inne och pratade om det där med tistlar och brännässlor och ogräs som kan komma i våra rabatter. Och vi behöver inte göra någonting. Vi behöver inte anstränga oss ett dugg. Så börjar det växa upp massa saker som bara förstör i rabatten. Och bara förstör frukten och förstör skörden. Och man måste vara där och rensa. De där luriga sakerna som letar sig in i vårat liv. Och vi tappar glädjen. Och vi tappar frimodigheten. Och så blir det inte riktigt som Gud hade tänkt med oss. Gud, han säger faktiskt i sitt ord att de där sakerna kan vara så söta som små rävungar ibland. Är det någon som har sett en rävunge på en bild någon gång? De är ju lite gulliga och de har stora bruna ögon och de ser ju lite oskyldiga ut. Men så står det där att de äter upp frukten. De äter upp det där som Gud vill göra i våra liv. Och ibland tänker jag att det händer saker med oss ibland. Dåliga vanor, dåliga attityder, ett dåligt inflytande som kommer in och nyper av den där frukten som Gud hade tänkt i våra liv. Och från början ser det lite oskyldigt ut. Men om vi inte är noggranna med våra hjärtan så kanske det inte blir som Gud har tänkt. Och nu så ska vi få se ett drama. Det brukar ju vara en ganska trevligt inslag här på familjegudstjänsten. Så jag ska be dem som ska ställa ordning till dramat att komma upp och börja greja med det. Vi ska lyfta fram och lyfta bort lite saker. Och vi ska få träffa några personer där Gud har så mycket bra på gång. Det finns så mycket bra tankar. Det finns ett bra inflytande, ett bra hjärtats jordmån. Men sen så händer det någonting. Det kommer in ett annat inflytande. Man börjar lyssna till andra personer och man börjar liksom bli lite obekväm. Och vad snabbt det förändras med ens hjärta. Så jag tycker att vi ger en stor applåd till dramat. Så spännande. Ja, jätteroligt. En fotbollscup. Precis. Jag har längtat så mycket, tränat så mycket. Oj. Ska vi se. Ska vi lägga sakerna här? Spännande. Hoppas det börjar. Tjena. How are livet, hör jag. Mår ni bra eller? Ja. Jag hörde inte. Ja. Men vad härligt, det här kommer behövas nu på Örebro-kuppen. Det är så skönt att den äntligen har dragit igång efter några inställda coronor. Det kommer bli så kul med övernattning och vi kommer kunna bygga sammanhållning och allting. Men vilken entré. Nej men hejsan svejsan på er alla glada. Alltså vet ni vad jag är taggad på den här helgen alltså? Vet ni, jag har förberett. De här bollarna, de är helt sveriska till formen, va? 68-70 centimeter i diameter, va? Jag har pumpat dem så att de har ungefär en vikt på 410-450 gram, ungefär. Och lufttrycket är 0,8 atmosfärer, exakt. Ja, men tack snälla Ove, vad skulle vi göra utan dig alltså? Vet du vad? Det har jag också funderat. Vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag ut på planen, va? Och så ska jag kolla in stråna, va? Om de håller den här rätta densiteten som de har lovat på den här arenan. Och så ska jag kolla in motståndarnas vader, va? Alltså har de stora vader, då är det inte lätt. Men jag ska kolla in det. Var bara lugna. Vi ses där ute på uppvärmningen. Forza Örebro! Alltså Ove, han är bara bäst. Och han är verkligen rolig. Mm. Ja, alltså tänk på allting han gör för oss. Och allting han gör för laget. Alltså all tid han lägger ner också.
Ja, Ove brukar vara i vår kyrka också. Där gör han massa extra saker bara för att hjälpa till. Ja, just det. Och vet du, en gång, då så hade vi fiskedamm i kyrkan. Men då så hann jag inte innan och fiska innan den stängde. Och då köpte han godis till mig i kafeterian. Går ni i kyrkan? Mm. Ja, jag, Emmy och Kim går i samma kyrka och där brukar vi umgås också. Vad gör man där? Alltså, vi brukar prata om Jesus och vad han har gjort och hur man kan vara en bra kompis. Sen brukar vi också leka och pyssla och gå på läger. Det låter verkligen kul. Mm. Ja, vi kan alla konstatera att både läger är kul och att Ove är en fantastisk materialförvaltare. Mm. Men vet ni vad? Jag har faktiskt några goda nyheter att komma med. Åh, vad då för någonting? Jo, det är faktiskt så att vi ska få ett nytillskott här i laget. Hon är lite sen här på grund av alla vägarbeten här i stan, men hon borde anlända alldeles strax. Hon heter Bea och jag förväntar mig från er alla att ni välkomnar henne varmt. Men är det hon som till och med har varit med i regionlaget? Hon som är så duktig? Såklart vi välkomnar henne. Ja, men härligt. Det här kommer bli hur bra som helst. Jag ska gå iväg till lottningen, men vi ses på planen. Ja. Forza Örebro! Kul att få en till som kommer till laget. Spännande. Ja. Undrar när hon kommer. Ja. Här kommer jag! Oh, hej, är det du som är Bea? Ja. Du kan komma och sätta dig här bredvid oss. Tack så mycket. Så är ni bra då? Tror ni vi vinner? Ja, om vi spelar som vi har gjort så borde vi ju vinna. Ja, och nu med dig i laget borde vi verkligen kunna ta dem. Mm. Är det sant att du har spelat i regionlaget? Ja, här alltså... är de ju. Nej men hejsa, du måste vara ny i laget. Välkommen. Vilket lag det här är alltså. Vi har en sån sammanhållning. Mm. Ja, jag ska bara hämta dem här. Vi ses ute på uppvärmningen sen. Det gör ja, vi. Tagga. Men vad var det där egentligen? Det var vår materialförvaltare Ove. Mm. Men hur såg han ut egentligen? Glasögon som en gammal mormor. Det är helt hyper fast han är vuxen. Finns det ingen gräns längre? Ja, han kanske såg lite löjlig ut i för sig. Ja, men klockan börjar ändå bli mycket. Det är nog dags att vi drar till uppvärmningen. Mm. Ja. Då är det dags för uppvärmning nu, va? Ja, jag har ju fått äran att hålla den här, va? Ja, ställ upp er här. Som vi brukar göra i en hög bara. Så. Ja, nu är det uppvärmning för alla här, va? Så det är bara upp och ställa er nu alltså. För det här, nu ska vi bli varma här alltså. Ja, då har jag hört så här, va? Att idag är det ju Vasaloppet, va? Och då tänkte jag, vi värmer upp som ett Vasalopp, fast fotboll liksom. Fattar ni koppling? Ja. Vi gör det i alla fall, för jag har tänkt ut något här. Ja. Så jag tänker så här, va. Vi gör det vanliga. Lite klassisk stil och då ni bara hänger på. Det är inget svårt. Okej? Okay? Kör vi bara lite så här. Ja, det har jag sett hur de gör på tv, va. Ja. Och jag har hört att man ska använda bålen, va. Mycket bål här. Stödet. Det är det. Det sa min tränare och ser ut som att jag lyssnar på honom, eller? Nej, jag använder ju armarna, va? Ja. Och så kan man gå åt sidan, va? Vi svänger lite åt sidan. Så. Och sen liksom när vi är mitt i Risberg tar vi lite blåbärssoppa. Och sen blir vi lite förvirrade så vi åker bakåt tillbaka till Sälen. Och då inser vi det att det här går inget bra. Då vänder vi igen. Ja. Kör vi tillbaka och så. Ja, och då har vi lite andra tekniker också. Man kör så här, va? Stavspark. Stavspark. Så. Ja, det är lite lugnare. Då kan man njuta av den fina solen. Fast idag är det ju mest som en dimma över Lützen, tror jag. Ja, över Evertsberg. Ja. Ja, och sen har vi ju då de som vill köra mer skate. Ja, då är det ju mer så här, va? Ja, kör vi så. Ja, det tar ju väldigt mycket. Här var i utsida rumpa. Tränar man mycket när man kör den, va? Ja, och sen kommer man till en backe, va? Ja, då måste man ta i lite. Då är det mer så här, va?
Då går man mer upp för backen så. Om man inte heter Nordpugg, för då är det så här liksom. Ja. Okej. Okay. Ja, det var den lilla uppvärmningen. Nu ska vi sätta ihop det här va. Med lite musik också. Ja. Vi kör väl igång på en gång. Kolla va. Ja. Ska vi göra det här i takt nu också? Ja, ingen fusk här nu, här ute. Oh. Är ni beredda? Okej. Okay. Ställ er på start. Okej. Okay. Oj, oj, oj. Vad är snyggt, va? Det svänger nu. Oj, oj, oj. Ja, det här är riktigt bra. Och sen kommer jag upp för backen. Den är lite svårare. För den. I den här takten liksom måste man köra upp för backen. Och sen har vi upploppet va. Så har det här med båda va. Men den får vi strunta i nu. Kör vi. Yes. Och så svänger den. Ja, jag är uppvärmd i alla fall. Jag vet inte hur det är med, men jag lägger av. Det var sista gången jag var på det här läget. Nu är det match, kom nu. Snyggt jobbat. Bra där. Bra spelat. Bra spelat. Tack så mycket. Bra spelat. Bra spelat. Snygga mål. Snygga mål. Bra spelat. Du var också ganska bra för att vara back. Det där gick ju bra, hörni. Ja, verkligen. Ja, men vilken match ni gör då. Ja, fast vi vann ju inte. Ja, men vi fick ju ännu en poäng. 2-2 mot IFK är ingenting man ska sitta och böla åt. Nej, verkligen inte. Och du, Bea, du gjorde ju 2 mål i din första match. Du är verkligen bäst, Bea. Ja, jag är ju van att spela på en viss nivå. Ja, men som sagt, bra spelat allihopa. Och sen, se till nu så att ni packar ihop era kläder och går till klassrummet som vi ska sova i. Och sen, 5 ska vi fylla på med käk i matsalen. Okej? Okay? Okay. Skitbra. Bea, jag kan visa dig till klassrummet om du vill. Ja, tack så mycket. Jag skulle bara vilja få upp sovsäcken och kolla om jag fått något nytt på Snap innan middagen. Ja, just det. Men jag tänkte att vi kunde vänta lite kanske. För att Lova är på toa tror jag, så behöver hon inte gå ensam sen. Kan hon inte göra det själv? Är hon 3 eller? Nej, det är hon ju inte. Men ja, nej. Vi kan gå. Hon klarar sig nog säkert. Ja, vi är ju inte riktigt hennes barnvakter. Nej. Även om hon är väldigt mycket av en crybaby. Att man börjar gråta över ett skrapsår på matchen menar, kom igen. Ja, ja. Jo, men precis. Vi är skönt att inte släppa runt på henne någon mer. Vi går, tycker jag. Hon klarar sig nog. I skolan då? Tack för att sova här. Jag sover här då. Ja, jag tar här. Här. Åh, vad roligt att få sova in i ett klassrum. Alltså, det har jag aldrig gjort förut. Nej, inte jag heller. Kul att sova i sovsäck. Ja, verkligen. Och det visst var det en rolig uppvärmning som Ove hade. Alltså, jag tyckte typ att den var jobbigare än själva matchen. Fast då är du lite fel. Jaha. Ja, i alla fall. Vad ska vi göra då? Ja, vill ni spela Uno? Mm? Jag har inte packat den. Jag kan dela ut. Du kan packa upp så länge. Ja. Hej tjejer, vill ni vara med? Hej, nej, jag är med och tänkte kolla någonting på mobilen, men kanske senare. Ja, du vet kanske inte det för en ny här, Bea, men på kuppen så har vi mobilfritt. Ja, förutom 7 och 9, och då kan man ringa sina föräldrar. Ja, fast det är ju ingen här som ser det direkt, jag tänker det är väl ingen fara. Kolla lite på telefonen. Ja, men
Ja, fast var det Lova förresten? Skulle inte hon gå med er? Jo, men tänk, hon klarar sig ju själv. Det är väl inte, hon är ingen bebis liksom. Ja, det gör hon väl. Oh, ja, ska vi spela? Mm. Jag kan börja. Mm. Vad heter du på Snap då? Jag heter fotboll. Med 05. Slej, snyggt. Jag heter Bea, Queen fotboll med en kronomaj. Är det där du? Ja, det är jag. Det är jag. Jättebra. Har du sett den där nya kattvideon? Jag lägger också. Nej, vad är det för någonting? Den här katten. Nu får du ta upp fyra. Min gud. Men hörru, ni vet ni, klockan är faktiskt 10:05, så det är nog dags att vi går till maten. Ja, det tycker jag. Mm-hmm. Ja. Ska ni med till maten? Yes, vi kommer. Ja, ni kan gå i förväg. Jag ska bara fixa en sak. Okej, dröj inte. Men vad som händer är med. Först är du elak mot Ove som alltid är så snäll. Och sen lämnar du Lova kvar ensam. Och du kollar på mobilen fast du inte får. Du är liksom lagkapten. Jag vet. Det bara blev, allting blev bara så fel. Jag vet inte vad jag har gjort för någonting. Men har du inte hört i kyrkan när han pratar om sådd och skörd? Du måste tänka på vad du sår för något. Ja, men hur kan jag komma undan det här då? Ja, men du kan väl bara be om förlåtelse till de andra och ändra dig. Det är inte så svårt. Men alltså, du förstår inte. Alltså, jag skäms så mycket. För när jag pratade så där, då blev de andra jätteobekväma. Och jag, alltså, vi som hade en så bra liksom lagvänskap, och nu efter allt, nu är allting förstört liksom. Nej, men vi kan fortfarande få en bra kupp. Du måste bara be om förlåtelse till de andra, och sen kan vi ta hjälp av någon förälder eller coach. Du vet, förlåtelse funkar ju även med sådd och skörd. Men ja, sant. Vi ber till Jesus först. Okej. Jesus, jag ber för att du ska få hjälpa mig att bli en bra lagkapten och en bra vän. Jag ber för att vi ska få ha det bra på den här kuppen. Amen. Bra, nu letar vi reda på någon förälder. Och sen går vi till matsal. Det låter bra. Det är dramat. Ja, det blir ju väldigt tydligt att vi i ganska vardagliga, vanliga situationer hamnar i så många val. När någon kommer in med en attityd eller med ett dåligt snack eller börjar hålla på och retas lite. Att där och då så måste vi välja, hur ska jag göra? Hur tar jag hand om mitt hjärtas jordmån och vad låter jag pågå i mitt hjärta? Ja, precis. De ska bära bort lite sovsäckar och lite gympasal här. Och jag tänker att Bibeln berättar om det här väldigt tydligt för oss i psalm 1. Om att välja och att de där inflytandena, personerna, attityderna, situationerna gör väldigt mycket med vårt hjärta. I psalm 1 står det så här. Salig är den som inte följer de gudlösas råd. Som inte går på syndares väg eller sitter bland föraktare. Utan har sin glädje i Herrens undervisning. Och begrundar hans ord både dag och natt. Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar. Som bär sin frukt i rätt tid och vars löv inte vissnar. Och allt han gör lyckas väl. Jag tänker att det här bibelordet beskriver att vi har väldigt många val att göra hela tiden. Och jag brukar tänka det, att du ger mig möjlighet, Gud, att välja många gånger varje dag. Att välja vad som ska pågå i mitt hjärta. Att välja vilken väg jag ska ta i olika situationer. Att välja hur jag ska prioritera. Att välja hur jag ska svara. Att välja vad jag ska tillåta pågå i mitt hjärta. Och han säger att det valet är upp till dig och mig. Att vi kan välja att plantera våra liv vid hans levande vatten. För hur i hela världen ska man ta hand om sitt hjärta egentligen? Och jag brukar ofta komma tillbaka till det här bibelordet. Hur kan en som är ung, alltså du här inne, barn, tonåring, ungdom, ung vuxen. Och det gäller dig som är vuxen också och gammal med. Hur kan den som är ung hålla sitt liv rent? Hålla sitt hjärta rent? Och då står det så här i Saltaren. Genom att hålla sig till ditt ord. Vi har fått en underbar hjälp för att kunna värdera och välja. När det gäller attityder, när det gäller vårt hjärta.
hjärta, när det gäller våra tankar och våra känslor, våra prioriteringar. Guds ord vill hjälpa oss att välja rätt så att han kan få den där frukten att bli till i vårat liv. Så att det kan börja växa någonting gott i oss. Men vi behöver vaka över vad som pågår i vårat hjärta. Och den viktigaste och största hjälpen, det är Guds ord. Det är att vi läser våran bibel, att vi känner våran bibel. Att vi försöker välja så som bibeln beskriver för oss. Ja, det här är ju lite det vi har pratat om idag. Sådd och skörd. Ett litet frö som behövde tas om hand och hamna i den rätta jordmånen. Att Gud, han planterar in många goda saker i ditt liv. Han vill dig väl. Han är bara god emot dig. Han ger frön till alla här inne. Det finns ingen som sitter här som han skulle säga, dig ger jag inget frö. Eller dig ger jag ingen växt. Sån är inte han. Han är bara god, så han kommer ge frön och växt till alla. Men vi hade ju ett ansvar för den där jorden, för hjärtat. Hur ska det där växa till? Men vad ska hända med den där skörden vi får sen då? Det kommer ju en fin solros där i slutet av den här bilden. Hur är den tänkt att användas? Vad ska den bli till för nytta? Vad ska det bli för nytta av den där skörden i ditt liv? Den där väldoften eller frukten som kommer i dig? Jo, jag tror ju att du är tänkt att bli till välsignelse för många andra människor. Du är tänkt att bli till nytta för många andra. För om vi skulle skörda från en solros så skulle vi få många frön som vi faktiskt kan plantera igen. Som kan ge ny växt och ännu mera växt. Och jag tror att det är så Gud har tänkt med våra liv, att vi ska få bli till stor välsignelse för andra. Och det här säger faktiskt också Bibeln. Nu står det ju om frukt och träd här. Den rättfärdiges frukt är ett livets träd. Den som vinner själar är vis. Alltså den som betyder något för någon annan. Den som ger vidare av sin frukt till någon annan. Den som investerar sin växt, sitt lilla frö, sin väldoft i någon annans liv. Den personen är vis. Den, säger Gud, har lyckats med det som var hans tanke. Varför ska ditt liv börja blomma? Varför ska ditt liv börja bära frukt? Varför ska ditt liv ha en väldoft? Jo, för du ska bli till stor välsignelse för många andra människor. Och det här vet ju vi att Jesus poängterar. I Johannes 4 så säger han, jag ser att människor behöver er. Lyft eran blick. Det är skörd där ute. Det finns människor att ta hand om. Lyft din blick och se att allt jag har gjort i ditt liv ska bli till välsignelse för dem där ute. Allt det han låter växa i dig, mogna i dig, ta fart och form i dig, det ska bli till nytta för människor som han älskar. Det ska bli till nytta för alla de som inte mår bra, som har frågor, som undrar, som vill ha hjälp. Och då är det ju meningen att du som har lärt känna Gud och fått en frukt och en växt i ditt liv ska få ge det vidare till många andra. Och där ute finns det många små plantor att bevara och beskydda. Det finns många som längtar efter Gud. Det finns många som också vill få den där frukten i sitt liv och som behöver få träffa just dig. Som behöver få höra ifrån dig. Som behöver få smaka ifrån din frukt och känna din väldoft. Och få på det sättet lära känna Gud genom det som han har gjort i ditt liv. Så Gud, han vill inte bara att ditt liv ska växa till och bli en väldoft för din egen skull. Utan framför allt för många andra människors skull. Och då behöver ju vi honom. Vi behöver ju hans hjälp. Vem ska jag gå till då? Vem kan jag välsigna? Vem kan jag bli till hjälp för? Och nu så är det så att de som går på mellanstadiet och i tonår, de har övat in en dans. Och den dansen är till en låt som heter Spirit Lead Me. Alltså helige ande, led mig, hjälp mig. Så att jag kan bli till välsignelse för många andra. Och vi vill landa i den här gudstjänsten precis där. Att allt det som han har gjort i ditt liv och i mitt liv, det ber vi att han ska få använda så att det blir till välsignelse för många andra människor. Så nu så får vi både lyssna till Gud och vara inför honom, men så får vi titta på de här fantastiska mellanstadiedansarna. Välkomna upp, tjejer! Thank you.
This is my worship. This is my offering. In every moment, I withhold nothing. I'm learning to trust you, even when I can't see it. And even in suffering, I have to believe it. If you say it's wrong, then I'll say no. If you say release, I'm letting go. If you're in it with me, I'll begin. And when you say to jump, I'm diving in. If you say be still, then I will wait. If you say to trust, I will. Upp tillsammans på våra fötter så ska vi få avsluta den här gudstjänsten i bön och lovsång. Och vi ska be för oss att vi ska få bära frukt som Gud har tänkt och att den frukten ska få bli till stor välsignelse för andra människor. Så vi börjar med att be och sen lovsjunger vi. Herre, vi tackar dig för att du har tänkt att våra liv ska bära frukt.
Du vill oss väl och du är god och bara god mot alla de som vänder sig till dig och söker dig. Och vi förstår idag när vi har läst ditt ord att vi har ansvar för vårt hjärta. Vi har ansvar för jordmånen, att det kan växa i våra liv. Men du är den som ger fröet, du är den som ger allt det goda, det kommer ifrån dig, Herre. Och jag ber att vi var och en ska få ta ansvar för våra attityder, för våra val, för våra tankar och prioriteringar. Så att det goda i våra liv som du har tänkt kan växa till, Herre. Men jag vill också be att vi ska få bli till stor välsignelse för andra människor. Att frukten i vårt liv inte bara ska vara till för oss själva, utan det ska få bli en återsådd. Det ska få ges vidare, det ska få mätta många andra. Det ska få planteras vidare i andra människors liv. Du vet vilka runt oss som undrar, som längtar efter dig, som har frågor. Vilka runt oss som bär på sår eller smärta. Och det vi kan få betjäna genom att dela med oss av allt det goda du har gjort i våra liv. Ge oss en frimodighet, men ge oss framför allt en öppen och vaken blick, Herre. Så att allt det goda i våra liv blir till välsignelse för andra. Så att frukten och väldoften i oss inte bara stannar här i kyrkan eller stannar på våran insida. Utan kommer till den nytta och välsignelse som du har tänkt, Herre. Så vi öppnar våra hjärtan för dig. Om du vill tala till oss nu, påminna oss om en person. Påminna oss om någon vi kan välsigna. Då ber jag att du ska göra det, helige ande. Precis som tjejerna dansade här. Helige ande, led oss. Helige ande, led mig. Och om det finns någonting vi behöver vända om ifrån, där vi är inte så noggranna i vårt hjärta, då vill vi göra det inför dig, Gud. Be dig om förlåtelse och ta den här chansen i lovsången att få vända om och få göra allting nytt tillsammans med dig. Tack Jesus. Öppna mitt hjärta för dig, Gud. Kom, ge mitt inre ditt ljus, så jag kan se dig. Gud, jag vill se dig. Kom och öppna. Öppna mitt hjärta för dig.
en bön idag att vi ska få se Guds vilja i våra liv och vi ska få se också att det blir till nytta för många andra människor. Nu är det så att den här delen här inne närmar sig sitt slut. Vi ska strax räkna ner tillsammans och då fortsätter ju familjegudstjänsten ute i kafeterian. Och där finns det ju, som ni hörde innan, korvförsäljning. Det är Grenadjärskolans årskurs 8 som säljer, så köp gärna för att sponsra dem. Det finns pingisturnering och ansiktsmålning och pyssel. Och i sal 2 finns det en käpphästhoppningstävling. Ja, ni vet, det finns hur mycket kul som helst. Här inne så kommer sändningen att fortsätta för er som är med oss på kanal 10. Så ni hänger bara kvar där. Och då vet ni i publiken att det kommer fortsätta hända saker. Men vi rör oss utåt i kafeterian. Men då är familjegudstjänsten slut om 10 sekunder. Har ni 10 fingrar? Då räknar vi ner. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Då kommer vi fortsätta den här sändningen härifrån. På samma scen kommer vi duka upp ett bord där jag tillsammans med en kär broder ska få beröra de ämnen som finns under temat sådd och skörd. Vi kommer få lyssna till några sånger av Hanna som kommer sjunga för oss. Och jag tror att det kommer bli en härlig stund där du kan få ta emot ifrån Herren någonting som kan ge dig manna för den tid som ligger framför. Så stanna kvar med oss de här sista 20-25 minuterna och låt den här stunden också få berika dig. Men vi börjar som jag sa med att lyssna på en sång som Hanna Gadd ska sjunga för oss. Varsågod Hanna. Hard to believe. I have faith that you will do greater things. It's my time to go, but before I
Så välkomna hit till den här stunden som vi nu ska få ha tillsammans. En stund där vi får dela lite vad Herren har gjort i våra liv. Och jag välkomnar Johan Nordenling hit. Varmt välkommen. Tack så mycket. Jag vet ju att det här med sådd och skörd är någonting som har betytt mycket för dig i ditt liv och i er familjs liv. Men alla känner inte dig lika väl som jag gör som tittar på det här. Så att vi kan väl börja med, vem är Johan Nordenling? Ja, vem är jag? Jag är företagare idag. Driver företag sedan 2016 då. Jag är snart 44 år. Och... ja, fyra barns pappa, och det är väl min vardag, jobb och familj och kyrkan såklart. För du är en del av församlingen här? Ja, precis. Det här är mitt hem. Ja. Kan du inte bara ge en liten kort introduktion till hur du kom till tro? Ja, precis. Jag träffade kristna tror jag första gången jag är cirka 22-23 år, och jag hade inte mött någon kristen innan det. Och det öppnade upp ögonen för mig, och det var en relation där jag fick möta kristna och vara till den här församlingen på ett dop till den här personens bror. Då. Och, här på Kristuscenter? Ja, och det var första gången jag var i en frikyrka. Då. Ja. Mm. Och vad levde du för typ av liv då? Ja, just då hade jag, när jag träffade henne så var jag på väg in och skulle få fotboja. Och då behövde jag lämna drogtester och leverprover, för jag hade missbrukat i många år då. Kört bil onykter säkert flera hundra mil innan jag kvaddade en bil som var fullsatt med jag är en fullsatt bil. Och därifrån så ja, jag mådde ju dåligt redan då, men spiralen blev liksom värre. Och sen i den här relationen när jag träffade så var jag nykter där och drogfri länge. Mm. Men sen kom den period när jag inte längre behövde lämna tester då. Mm. Och som det urartade ganska så fort igen. Mm. Mm. Så du var på det sättet ingen lycklig människa? Nej, det var jag inte då. Nej. Och vad var liksom vändpunkten för dig då? Du säger att du var här på ett dop och det var första gången du träffade kristna människor. Men de två händelserna har ju inte fått dig till den plats du är idag, utan något måste ju ha varit en vändpunkt. Ja, precis. Jag kom till en plats där jag bestämde mig att jag skulle ta mitt liv. Mm. Och i det beslutet så väldigt hastigt samma dag då, så kommer en person som är kristen. Mm. Som jag inte ville träffa just då. Men han bjuder in sig till mig och jag var ganska så tofflig. Så jag sa ja. Och när han var där, han märkte att jag inte mådde bra. Och jag satt och kedjerökte, minns jag, och drack kaffe. Och sen slog mig bara det här, att det här är sista chansen. Om det är nu eller aldrig att vända om. Och det gav mig en väldigt Guds fruktan. Och dagen efter det så tog jag emot Jesus. Och därifrån så har det varit det hela vägen då. Och ja, det var ju via utåtriktat arbete från vår församling, om man säger, som jag ändå kom hit. Och sen så började du ju leva det utåtriktade arbetet själv väldigt intensivt. Eller du fick det på ditt hjärta att du också ville nå människor. Och på det sättet så blev jag också berörd av Jesus och fick ta emot Jesus. Och jag kommer ihåg att när vi... var nyfrälsta, vi bodde ihop och jag vet att du förde vidare någonting som är då kopplat till det här som är dagens tema väldigt starkt till mig, och det är ju sådd och skörd och inte minst då kopplat till det ekonomiska området, och det var ett bibelord som vi båda levde med väldigt starkt. Jag vill bara läsa ut det, och så kan väl du få ge lite av det vittnesbördet hur det har präglat ditt liv från den punkten. Och det är andra Korinthierbrevet 9 kapitel, då står det så här: men tänk på detta, den som sår sparsamt får skörda sparsamt, och den som sår rikligt får skörda rikligt. Var och en ska ge vad han har bestämt i sitt hjärta, inte med olust eller tvång, för Gud älskar en glad givare. Och Gud har makt att ge er all nåd i överflöd, så att ni alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk.
Hur präglade det här din första tid och tiden fram tills nu som troende? Ja, man blir så tacksam över Guds ord. Mm. Jag vet när vi träffades, när jag kom till tro, så kan man säga att jag fick en omedelbar längtan av att ge mitt första tionde. Därför jag visste om att de gav tionde i kyrkan, och det hade de berättat, och det där skavde det till, men jag tänkte liksom idioter, var min tanke. Kan du bara, ifall det finns någon som sitter här och lyssnar som inte vet vad tionde är, kan du säga vad är tionde? Ja, tiondet är ju en tiondel av det jag tjänar varje månad, ger jag in i församlingen. Och där känner du en längtan efter direkt? Ja, verkligen. Jag längtade att få min lön och få ge mig tionde, och jag hade en längtan att få ge offer också. Mm. Och på olika sätt då, och jag hade inte så mycket att ge då, men jag gav. Jag offrade in på olika sätt, både in i församlingen och bland vänner. Och till exempel så med lägenheten vi hade, det var ju lite som en trofé, den där Sturegatan för mig. Mm. Och den fick jag ju byta bort då till en annan. Och den blev ju alldeles för dyr för oss. Mm. Och då men det fick plats två hörnsoffer. Ja. Precis. Men då använde vi upp, jag hade sparat såna öbopeng som jag tänkte skulle vara till när man gifte sig och så. Mm. Men det var ingenting, det var på insidan av mig, och Gud, du får lösa det liksom i bostad sen. Mm. Och alla de här bitarna har man ju sett efter vägen, för det fanns också en tid av frustration att jag inte såg den skörd som jag ville se. Och speciellt då när vi var jag såg ju inte med nyktra ögon. Jag gifte ju mig. Och vi fick flytta ut på landet för att kunna bo. Därför min fru studerade, sen väntade vi barn, och min fru hade en längtan att få vara hemma med barnen. Får jag bara, vi kommer gärna tillbaka till den här punkten, för jag vet att just bröllopet var också en sån här grej där Gud öppnade dörrar som du aldrig hade kunnat förutse, för att du såg ju att ni hade inte råd med ett bröllop. Nej. Kan du berätta lite om det? Ja, det hade vi inte, nej. Det är bitar som försvinner så där. Vi hade ju inte pengar till det, och jag låg verkligen hemma när Therese gick hem en kväll då. Och så var jag hemma själv i min lägenhet och... Och jag fick bara som förtvivel, jag blev förtvivlad över alla fina bröllop som var. Jag hade varit i församlingen bland unga vuxna som gifte sig. Och jag hade inte en sparad krona, och inte Therese heller. Och jag grät inför Gud och sa liksom, du har sett liksom, jag har gett mig tionde och jag har offrat. Och då, om det är på helgen säkert det här, och sen blir det vardag då. Och jag är på jobbet, och så, samma vecka så kommer verkstadschefen fram och ger mig ett erbjudande om en resetjänst under en period. Och jag är svetsare och jag vet vad det innebär, och därför det var till gentemot kärnkraften. Och jag skulle till Tyskland då. På en månad hade jag tjänat in till ett bröllop. Mm. och jag jobbade någon månad till då. Och det blev bröllop, ja. Ja, det är underbart, för det där kan man inte tänka ut. Nej. Man kan jaga hur mycket som helst, men Gud, han kan öppna dörrar, och när vi ger tiondet, för det står ju i Malaki 3:10 att när vi kommer med full tionde till Guds hus, då kommer han öppna himmelens fönster och välsignelsen kommer rasa över en. Alltså man kan inte slita ner den, utan den kommer till en. Det är ju ett sånt starkt vittnesbörd på det som du beskriver. Ja, verkligen. Men jag tog dig ifrån, du hade kommit att ni hade gift er och ni hade flyttat ut på landet för att din fru ville vara hemma. Ja, precis. Och det blev min längtan att hon skulle få vara hemma med barnen. Mm. Och då får man ju göra vissa uppoffringar. Mm. Men vi är inne på 13 år nu, och min fru har varit hemma med barnen. Vi har 4 barn idag, och det har ju varit min längtan att min fru skulle få göra det. Och en stund under den här perioden så längtade jag efter en bostad då, att kunna få köpa en bostad. Det var många som gjorde det, och jag såg ingen möjlighet till det. Och jag gick med det en lång tid, och man blev missgynnsam mot personer som köpte bostäder ibland, och sa liksom, Gud har välsignat oss, och det skavde i mig. Jag tänkte, nej, det är farfar som har välsignat dig. och
Men jag menade hur en Gud välsignar oss, det blir ju genom generationer. Jag längtar efter att få välsigna mina barn och hoppas kunna stödja dem på något sätt. Mm. Men det vet man ju inte hur det blir i tiden. Men Gud är så trofast. Genom allt, ja. Ja, för idag har ni ett bra boende eller hur ser det ut? Ja. Huset som vi bor i idag, alldeles när jag var nyfrälst, så var det en kompis till mig som hyrde huset bredvid. Mm. Och jag hade aldrig varit i det här området. Och jag minns när jag svänger in på gatan där med bilen. Och den är ganska lång, den är typ 800-900 meter lång. Då. Och man åker bredvid en å och jag tänkte det här är den finaste platsen jag har varit på Örebro. Mm. Och kommer till hans hus och vi är där och jag tänker bara, tänk att få bo så här. Liksom. Här skulle jag vilja bo. Men det här är ju inuti mig idag. Och ungefär 15 år efter det här då, så vad heter det? Köper jag grannhuset som är mycket finare än det huset. Och jag blir påmind om den här situationen då. Ja. Mm. Ja. Ja, men man ser ju verkligen att Gud har välsignat. För att jag tänker ofta på dig när jag läser det här bibelordet just utifrån att det står ju inte att man ska ha allt för sig själv. Utan det står att man ska ha allt för att man alltid ska kunna ge till varje gott ändamål. Mm. Och det ser man verkligen på ditt liv. Att det är inte bara så att du har sått och sen fått tillbaka och sen lever med det. Utan du lever i ett flöde. Där man ser att den välsignelse som du har fått, den ger du också vidare. Det är också någonting man ser på ditt företags, hur du leder ditt företag. Att anställa människor, det är människor som har svårt att få anställning på andra platser som du sträcker dig till i första hand. Så att det är inte bara det att det är visa ord, utan när man ser på dig Johan så ser man någonting som jag ändå vill kalla praktisk kristendom. Det är liksom inte bara ord utan handling, utan det är ord och handling. Och det som är som jag också vet att du själv har reflekterat över, det är just det här att du sår inte bara när det finns mycket. Nej, absolut inte. Nej. Utan det är ju för att du har sått när det har funnits lite som det sen har kunnat välsigna dig så mycket. Och det är ju det som det här bibelordet också säger, att den som sår rikligt, den får skörda rikligt. Alltså, man kan ju vara en bonde. Hanna, du kan förbereda dig för att ta sången. Man kan ju vara en bonde och sen har man de här potatisarna som ligger där i utsädesförrådet. Och så har man inget mer. Och så tänker man så här, ja, ska jag ta de här potatisarna då och mata, eller ge mat åt min familj? Och då kommer det räcka en viss stund. Men har man den här tilltron till att Gud kommer välsigna om jag sår, då kommer de här sättpotatiserna kunna välsigna både min familj och många fler. Mm. Och det är där jag ser i ditt liv, Johan. Och därför är jag så tacksam att du har velat vara med här och talat om det och hur du har blivit välsignad av det. Vi hade tänkt att vi skulle prata om välsignelsen av att plantera sig i församlingen och liksom den frukt som det kommer där också. Men tiden rinner ifrån oss som vanligt. Vi ska få glädjen nu att lyssna till en sång där Hanna Gad får sjunga för oss. Och sen så kommer jag också avsluta här. Men låt oss nu lyssna på den sången. Every song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever breathe, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you, we live for you. Above every other name, Jesus, the only one that could ever save. You're worthy of every breath we could ever breathe. We live for you, we live for you. Oh,
ever seen. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Jesus, a name above every other name. Jesus, the only one that could ever save. You're worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Underbart. Tack så mycket för att du har varit en del av den här gudstjänsten. Det har funnits mycket som jag tror att Gud vill uppmuntra oss till och utmana oss till att ta våra liv in i. Att vi kan få skapa den här bästa jordmånen som Gud behöver för att kunna
vara med och förvandla våra liv och att vi kan få vara med och så oss in i det som är Guds framtid för oss. Med de orden så vill jag bara säga tack för den här stunden och på återseende och tack för idag.